Lärandeveckans andra dag kommer att lära oss hur ledarskap, nya arbetssätt och teknik tillsammans kan bidra till att både förenkla och frigöra tid för medarbetare. Och faktiskt även minska verksamhetens klimatpåverkan. Digitalisering handlar ju om att använda de möjligheter som digital teknik kan erbjuda oss. Oftast att förändra, utveckla eller förbättra någonting. Alltså sånt som är nödvändigt för att möta behoven hos både invånare och näringsliv trots de utmaningar som vi har. Rikard Lindholm från Kultur och fritid ska nu berätta om hur tillgång till data via smarta sensorer har bidragit till minskade kostnader och sänkt klimatpåverkan för dem. Välkommen Rikard! En hållbar plats för en bättre vardag är en vision som vi återkommer till mycket till i den samhällsomvandling som vi genomgår just nu. Kanske mest av fysisk karaktär. Men det här är också ett begrepp som behövs mycket när vi också gör den digitala transformationen och innovationsresan som vi är inne på. Det förhållningssätt och de styrkorna som vi ska bygga vidare på inom Skellefteå kommun är ju de här. Medskapande, förändringsförmåga och samarbete. Och Framgången i digitalisering och innovation så använder vi egentligen samma grundläggande principer som vår kommun redan tillämpar i sin strategi för samhällsomvandlingen. För medskapande, det är nyckeln till en lyckad digitalisering och innovationsresa. Att vi involverar verksamheten, att våra ledare känner ett ägandeskap och att medarbetarna och våra invånare är med på hela resan. För i en digital omställning så betyder medskapande att vi vågar testa och iterera lösningar tillsammans med de som faktiskt ska använda den. Snarare än att vi skapar de här färdiga paketen utan insyn. Att vi bygger de här tekniska lösningarna som faktiskt utgår från verksamhetens behov och kan justeras istället efterhand för att skapa ett verkligt värde för verksamheten. Och att vi förankrar den här innovationen i vardagen genom att låta de som påverkas mest av den faktiskt vara delaktiga och vara en del av utvecklingen. Och just förändringsförmåga, att vi är redo för det nya, är något som är otroligt viktigt. Och Att ha en hög förändringsförmåga innebär att vi öppnar för nya idéer och kan anpassa oss snabbt till ny teknik och nya sätt att arbeta. Och Vi behöver i förändringsförmågan modet att utmana befintliga processer. Teknikutvecklingen kräver att vi testar nya saker men att vi också är redo att både lära sig av de framgångar och motgångar som vi stöter på på vägen. För När vi gör det så skapar vi en flexibel arbetskultur där vi ser förändringar som möjligheter till förbättring och inte till hinder. Och vi implementerar lösningar i mindre steg där vi kan anpassa oss snabbt om något behöver justeras. Och Vi stöder ett kontinuerligt lärande där våra medarbetare har tillgång till utbildning och rätt verktyg för att kunna växa i sina respektive roller. Och Just samarbete för digitalisering och innovation det är inte något som enskilda personer, eller roller eller avdelningar driver utan det är ett stort lagarbete. Och vi behöver utmana de traditionella silos som vi har. Vi behöver börja med mer tvärfunktionella samarbeten inom kommunen men kanske även med andra utanför kommunens organisation. Som andra kommuner eller externa parter inom näringsliv eller akademi. Och mycket av detta kanske ni har hört förut också. Men idag förhoppningsvis kanske med ett lite annat perspektiv än tidigare. Och med det så vill jag önska er välkomna till dagens pass. Där vi kommer att utforska sambandet mellan två områden. Tekniken IoT och förändringsledning. För vi står idag inför en tid där teknologiska innovationer inte bara skapar nya möjligheter för våra verksamheter. Utan också kräver att våra organisationer anpassar sig snabbare och smidigare än någonsin till den nya tekniken. Jag heter Rickard Lindholm och jobbar som utvecklingsledare på kultur och fritidsförvaltningen. Där jag ansvarar och fokuserar på den stora bredden av IT och digitaliseringsfrågor. Som vi har både på ett kommungemensamt plan men även på ett lokalt plan hos oss. Och under den här föreläsningen så kommer vi gå lite djupare in på just hur tekniken IoT och sensorteknik kan tillämpas för att stödja våra verksamheter i den förändringsresa vi är inne på att göra. Att vi både tittar på de direkta men även på de mer långsiktiga nyttorna. Och tillåter våra verksamheter att vara involverade och försöka skapa den här kulturen som vi så gärna pratar om och strävar efter. Jag kommer också nämna lite om utmaningarna med förändring och innovationer inne i vår organisation. Och sen kommer jag ta några praktiska exempel från oss på kultur och fritid, där fokuset kanske blir mer på metodiken och kanske inte lösningarna i sig, och hur vi jobbar med ett mer agilt förhållningssätt kanske vad vi har gjort tidigare. För I slutändan så handlar det om att hitta en balans mellan teknik och människor. Och Tekniken, i det här fallet IOT som jag benämner det, kommer jag prata lite mer om vad det kommer, men ni får leva med det en stund till. För De kan vara ett verktyg som förenklar och automatiserar våra verksamheter. Men utan det här starka förändringsledningsperspektivet så kan dessa innovationer ändå, hur bra de än är, stöta på ett motstånd i våra verksamheter. Och Då är det vår uppgift att säkerställa att båda dessa delar fungerar i symbios med varandra för att driva en långsiktig framgång och ett hållbart digitaliseringsarbete. Och hela tiden säkerställa att vi har med medskapandet, bibehålla vår förändringsförmåga och stärka samarbetet. Uh, och upplägget för dagen, eller dagens innehåll kanske man kan säga. Uh, vi kommer att prata lite grann, som jag nämnde, om de här utmaningarna, som vi ser med innovation och förändringsledning. Uh, och hur faktiskt den här IoT och tekniken, som kan vara ett stöd, för att just driva förändringsledningen och skapa en bättre kultur, inom våra verksamheter. Jag kommer självklart prata lite mer om just IoT och begreppet och tekniken. Och lite grann om hur vi inom Skellefteå kommun faktiskt arbetar fram en ny modell, för att just främja innovation och bryta de här traditionella leverantörsberoendena, som vi kanske haft tidigare. Efter det kommer jag komma in då på några praktiska exempel på implementation och metodik från oss på Kultur och fritidsförvaltningen. Och så kommer jag komma med en liten sammanfattning och förhoppningsvis ge er tre konkreta tips att ta med när ni går från den här föreläsningen. Men som bekant så kommer varje förändringsresa med stora utmaningar också. Oavsett om de drivs av någon digital transformation, om det är användarkrav, det kanske kommer nya lagkrav eller vi har en efter ökad effektivitet eller minskade kostnader. För organisationer idag behöver inte bara hantera de tekniska förutsättningarna utan framförallt och kanske till stor del de mänskliga och organisatoriska aspekterna av transformation. Och förändringsledning betyder då egentligen, och det, det handlar om, är att guida våra individer och grupper genom de här förändringsprocesserna. Och säkerställa att vi har rätt kompetenser, att de finns på rätt plats. och Att vi skapar en kultur där innovation uppmuntras, och accepteras och efterlevs. Och frågan vi många där ställer oss då är att hur kan man driva förändring utan att överblasta medarbetarna eller skapa känslan av osäkerheten som man kanske traditionellt kan uppleva. Ja, Men i en del fall, som exempelvis i vår organisation, så kan faktiskt svaret, hur den låter ibland, vara ännu mer teknik. Och I det här fallet IoT och sensorer. En teknologi som har potentialen att stötta och underlätta den här förändringsresan. Och på ett mycket smidigt sätt dessutom. För IoT kan egentligen liknas för lite grann som våra sinnen och fungera som en förlängning av vår förmåga att uppfatta och reagera på omvärlden omkring oss. För precis som med våra sinnen som syn, hörsel, känsel, smak och lukt som vi sedan samlar in och bearbetar i hjärnan, kan olika uppkopplade IoT-enheter också samla in data från vår omgivning som vi sedan kan analysera och använda för att fatta smartare och bättre beslut. Och i förlängningen skapa nya fantastiska innovationer som leder till kanske en sänkt energiförbrukning, kanske en ökad hållbarhet inom vissa sektorer och andra typer av liksom mer innovativa lösningar. För just genom IoT så kan vi övervaka, förstå och integrera med vår omgivning på ett helt annat sätt än vad vi kunnat göra tidigare. Vilket gör just möjligt att få de här liksom automationerna och effektiviseringarna som vi i många fall pratar om. Och detta leder kanske in lite grann på frågan liksom, vad är IoT? Och hur kan liksom ännu mer teknik egentligen accelerera förändringsresan? Så jag ska gå igenom lite kort vad IoT som begrepp på teknik egentligen är utan att bli alltför detaljerad. Och just det där hur den här tekniken kan vara en katalysator för förändring. Men för många av er som kanske sitter och lyssnar på det här så tänker ni att ja, men IoT i sig är ju faktiskt ingen ny teknik. Men inom Skellefteå kommun så har vi tagit fram en liten ny metodik för att jobba med det här både liksom på ett strategiskt och ett lokalt plan. Men IoT då, alltså Internet of Things, är som jag nämnt tidigare något som kan liknas med våra sinnen. Genom att vi kopplar samman fysiska enheter och kopplar upp dem till internet och möjliggör en större och mer storskalig datainsamling och kanske liksom automatisering i realtid. IoT är redan en viktig drivkraft för innovation inom många av de större sektorerna som vi har. För exempelvis tillverkningsindustrin, hälsa och sjukvården. Men vi använder det väldigt mycket i omställningen av våra stora för att göra våra städer smarta. och Vi använder exempelvis i våra jordbruk för att veta liksom när en, en kossa kanske ska gå liksom och, lämna mjölk i en automatiserad robot. Men vad är det då som gör en ny teknik till en så effektiv, effektiv katalysator för förändring? Ja, men En av grejerna med IoT är att vi har en minimal manuell inblandning i de här. För IoT-enheterna kan själva övervaka och samla in data per automatik. Vilket minskar det manuella arbetet som vi kanske lägger i vissa processer och frigör tid för våra medarbetare att fokusera på mer värdeskapande uppgifter. Men som det framförallt är att det är en snabb och smidig implementation. För till skillnad från många andra teknologiska system som vi inför så kräver IoT egentligen inte alltför ofta att vi gör några omfattande omställningar av de befintliga strukturer eller processer vi har arbetat fram. Istället kan vi integrera IoT med de befintliga system och processer som finns och använda dem för att istället optimera dessa över tid eller som den säger frigöra tid från vissa manuella arbetsuppgifter. Det ger oss också någonting som vi pratar mycket om nu, ett mer datadrivet beslutsfattande. För genom realtidsdata från de här IoT-enheterna, så, så kan ledare och medarbetare fatta bättre, snabbare, och få mer informativa beslut. Något som är avgörande för att både liksom förbättra verksamheten, och öka den här liksom förändringsledningsförmågan, som vi strävar efter. Och I slutändan så kan vi liksom få den här mer förbättrade effektiviteten, och hållbarheten. För IOT kan övervaka allt från energiförbrukning, till produktionsflöden. Vilket inte bara ger en bättre effektivitet utan också bidrar till en mer hållbar verksamhet. Och Som jag nämnde tidigare, liksom att IoT för många av er är ju egentligen ingenting nytt. Men i ett traditionellt perspektiv så har vi behandlat lite annorlunda vi vi kommer komma in på att vi vill göra framöver. För Traditionellt så har vi köpt IoT-lösningar från externa leverantörer. och Det här kan vara ett snabbt och ett enkelt sätt att komma igång med tekniken. Det kan röra sig om larm eller olika övervakningssensorer för att mäta tryck eller besök och den typen av lösningar. Men på sikt så kan det medföra mycket potentiella nackdelar att binda sig till specifika leverantörer. Särskilt och inte minst när det gäller liksom, kontroll över den data som vi producerar och konsumerar och flexibiliteten i att utveckla lösningarna över tid som vi behöver göra allt mer och mer. För det som vi har sett att när vi binder oss till mycket externa leverantörer att vi skapar vissa inlåsningseffekter och beroenden till den specifika leverantören. Vi får en begränsad flexibilitet med att vi blir beroende av deras plattform. Vi behöver ha deras hårdvara. Vi behöver köpa deras tjänster. Vilket gör det kanske svårt att byta leverantör eller integrera lösningen med andra system eller använda datan i andra sammanhang än vad den liksom egentligen är tänkt till. Vi skapar också väldigt proprietära system. Och med det så menas egentligen att många av de här leverantörerna använder ju och vill att vi ska använda deras egna slutna system som kanske inte är kompatibla med de vi använder i vardagen idag eller med andra leverantörer som vill integrera i lösningen. Och Det här leder ju exempelvis till, till höga byteskostnader i framtiden om vi vill byta ut en sån här lösning eller förändra den eller göra den på något annat sätt. Där vi kanske har byggt upp en ny process då för att använda ett, ett enskilt system bara för att följa upp kanske en viss datamängd. Så om vi vill veta temperaturen i tur så måste jag använda den leverantörens system för att få veta temperaturen istället för att det finns det i mitt dagliga administrationsverktyg. Och det som vi framför allt har sett i det här är liksom den begränsade anpassningsbarheten och de inlåsningseffekter som det skapar när det kommer till tillgången av data. För när vi har den här typen av lösningar hos externa leverantörer så äger vi sällan vår data. Och det gör att den hamnar i silos och vi får egentligen en begränsad tillgång till att göra just den här dataanalysen som är så viktig för att driva våra verksamheter framåt. Eh, äh vi fastnar liksom i deras gränssnitt, vilket skapar en långsam anpassning till förändrade behov. Vi får deras standardlösningar istället för att vi får de här skräddarsydda lösningarna som vi är ute efter. Eh, och vi vill ju kunna integrera den här datan från tidigare. De dagliga verktygen som vi gör idag. Vilket kan bli en utmaning när vi har hos externa leverantörer. Eh, något som vi har sett också är att det är en väldigt låg kostnadseffektivitet över tid. Eh, då vi kanske riskerar att binda upp oss på dyra lösningar med dålig flexibilitet som kanske efter ett tag inte riktigt passar verksamheten. Men det är vi framförallt allt har att vi har egentligen ingen samordning heller. Att vi kanske har någonting hos oss på kultur och fritid som används på ett liknande sätt hos socialkontoret, samhällsbyggnad eller hos utbildning och arbetsmarknad. Där vi inte helt enkelt har kännedom om våra lösningar och står och betalar externa leverantörer pengar egentligen för samma lösning där vi skulle kunna ha mer kostnadseffektivitet eh, om vi kunde dela på fler lösningar framåt. Eh, och Inte minst så ser vi också en bristande kompetensutveckling och kompetens inom området där vi förlitar oss på för att det är externa leverantörer som gör det här åt oss. Eh, vi behöver bygga upp en mer intern kompetens och få en större vetskap. Men hur funkar IoT? Vilka tillämpningsområden har vi? Hur ska vi kunna hantera en större kapacitet? Och när vi vänder oss till enskilda leverantörer så bygger vi inte den här internt utan förlitar oss att den finns över tid hos leverantörer. Så Vad upptäckte vi egentligen då inom Skellefteå kommun behöver förändras på det här området? Ja, men vi gjorde ett flertal interna pilotprojekt för några år sedan som skapade en förståelse för just tekniken. Där vi ville utforska lite grann. Ja, men Nu vet vi lite grann hur, vad IoT kan göra. Hur funkar det här med sensorer? Hur kan man hantera det? Men Finns det på något sätt vi kan börja lyfta det här närmare oss? Så att vi inte behöver förlita oss på externa leverantörer i alla frågor. Kanske framförallt när det kommer till de här mer återupprättningsbara, mer enklare tillämpningar som vi vill, vill jobba in. Uh. Och Det är förstod att vi behöver stärka den här interna IoT-förmågan och få till ett bättre samarbete inom den kommunkoncern som vi har. För vi har så pass mycket kunskap och vi har grundläggande förutsättningar med exempelvis Skellefteå Kraft som kan tillhandahålla en infrastruktur där man redan jobbar väldigt mycket med fiber och bredband. Och Vi har en stor behovsbild inom kommunen också med väldigt många olika typer av tillämpningar som vi skulle vilja jobba framåt och jobba mer med. Och framförallt så såg vi ju det här ju behovet av att vi behöver öka tillgången och ägandeskapet av vår egen data för att vi ska kunna använda den till att analysera och fatta mer bättre informerade beslut. Så Det vi såg var då att vi behöver bygga en egen intern IoT-förmåga inom Skellefteå kommun för att säkerställa att vi har full kontroll över hela processen. Att vi äger datan, att vi kan integrera lösningar med våra befintliga system att vi kan anpassa tekniken efter faktiskt våra specifika behov och inte leverantörens. Och På så sätt så kan vi bara undvika inlåsningseffekter, vi får en möjlighet att kunna välja och egentligen byta ut komponenter på ett annat sätt över tid. Då, även om det är sensorer, eller om det är vårt analysverktyg eller var vi visualiserar datan. Utan att vi skapar ett beroende till en leverantör. Och på lång sikt så blir vi också då mer flexibla och kostnadseffektiva. När vi kan börja dela lösningar över förvaltningsgränser och använda samma lösningar på fler ställen och skapa liksom en, en återupprepning och användbarhet. Och på det sättet så får vi en bättre förmåga att hantera framtida förändringar och innovationer och skapa nya sätt att tillgängliggöra oss data på. Men Vad innebär då egentligen IoT som en tjänst inom Skellefteå kommun? Ja, men för att säkerställa en effektiv och strategisk användning av IoT inom kommunen så har vi nu jobbat under en lång tid med att etablera en intern tjänst som fungerar som den här stödfunktionen som vi kanske alla har saknat i de här frågorna för alla våra förvaltningar. Den här tjänsten hjälper till med egentligen hela IoT-processen. Från att utveckla idéer tillsammans med verksamheten och de liksom användare som finns där ute som har nya behov och som ser förändringspotential i sina processer. Till att egentligen köpa in, implementera och över tid optimera tekniken. Och genom att följa denna process så säkerställer vi också att IoT-lösningar både löser verksamhetens specifika behov men också följer kommunens övergripande mål och strategi. Att bli mer innovations och datadrivna som vi vill. Så Det man kan säga är att den här tjänsten egentligen tar ett helhetsgrepp om hela processen. För genom att stötta förvaltningar genom hela processen från idé till implementering så ser vi till att IoT-lösningar verkligen är så behovsdrivna som vi vill att de ska vara och kan anpassas över tid efter verksamhetens krav. Vi får en mer strategisk samordning som jag var inne på tidigare. Att vi skapar en strategisk IoT-förmåga inom kommunen som inte bara löser de kortsiktiga problemen utan också bygger en långsiktig plattform för innovation och effektivisering. Och Vi minskar de här riskerna för exempelvis inlåsningseffekter där vi inte får tillgång till den datan på det sättet som vi vill. Och Vi kan liksom återanvända lösningar på ett helt annat sätt än vad vi har gjort tidigare. Så Det man kan säga egentligen är att den här tjänsten hjälper till att driva och hantera IoT-initiativ på ett mycket mer strukturerat sätt. Hela vägen från idéstadiet till ett fullt implementerat lösning som är integrerat med din verksamhet eller vår verksamhetssystem och processer. Och I den här tjänsten, precis som i de andra tjänsterna vi har inom kommunen, så arbetar man nära våra förvaltningar för att säkerställa att varje lösning är anpassad till specifika behov. Vilket stärker vår kapacitet att möta dagens och framtidens utmaningar med hjälp av innovativ teknik. Och På så sätt så kan vi skapa ett stöd av den här medskapandet, att det är fler användare som är involverade och de som faktiskt har koll på problematiken, så får man med och lyfta sina idéer. Och Det här har vi exempelvis gjort hos oss på Kultur och fritid. när Vi använder använt den här tjänsten vid olika tillfällen för att både storskaligt tillsammans med hela förvaltningen hålla i en inspirationsträff. Vad är liksom IoT? Och på det sättet börja kunna generera nya idéer som kommer från verksamheten också och börja snappa upp en, eller två, eller tre eller fyra implementationer som vi sedan också har gått vidare med och faktiskt implementerat i verksamheten. Och Det är egentligen det som leder oss in på nästa del. Hur har vi lyckats med det här liksom i praktiken? Då? Vad är det vi har gjort som är annorlunda i metodiken än, än kanske som vi har gjort traditionellt för att skapa just det här medskapandet? Att vi har verksamheten med oss på resan hela vägen. Att de orkar hålla i och hålla ut. Så här kommer Jag kommer lite kort nu gå igenom tre exempel från oss på Kultur och fritid där vi tillsammans med den här IoT-tjänsten har arbetat fram nya lösningar hos oss. Och lite grann som jag nämnde innan så kanske inte det här är de här fantastiska lösningarna där vi pratar AI och effektivisering och att vi har uppnått vissa typer av strategiska hållbarhetsmål. Utan vi har arbetat med metodik för att liksom få till det här medskapandet och väcka nyfikenhet och benägenhet för att arbeta med långsiktig förändring. Att börja jobba mer med de kortsiktiga nyttorna. Så ett case som vi har jobbat väldigt mycket med är en, egentligen ganska simpelt case. Vi har, campingen har väldigt många stugor och vi har en säsong här, där det är väldigt kallt och kanske mycket snö, och olika typer av förändringar i klimatet. Vi har inte koll helt enkelt på att när vi inte är i hög säsong, vilken temperatur har vi i stugorna? Vi behöver veta, för att vi har viss grundläggande infrastruktur, som behöver fungera även om det är minus 30 ute, som exempelvis inkommande vatten, samtidigt som vi inte vill ha liksom komfortvärme hela tiden i stugorna, för att kunna liksom kapa lite kostnader. Så behovet stod ganska klart. Vi behöver temperatursensorer för att kunna övervaka stugorna. För att säkerställa att vi ligger på rätt temperatur. Att vi inte går under vissa typer av gränsvärden. För att då riskerar det att bli väldigt stora kostnader i form av att exempelvis ett inkommande vattenrör spricker. Som vi sen behöver renovera nästan en hel stuga för. Så Det vi har gjort är att vi har köpt in ungefär 40-50 sensorer. Kostnaden för det här inköpet är i sammanhanget inte någon stor. Den ligger runt 35 000 kronor ungefär och en månadsavgift på ungefär 60 kronor per sensor för att räcka drift och underhåll. Och de här sensorerna kan vi nu installera där ute som kontinuerligt skickar in data om temperaturer och om värdena faller under en definierad tröskel så skickas larm till ansvariga som kan vidta åtgärder i tid. Och Vad har det här egentligen gett för nytta i verksamheten? Ja, men bara under de två senaste vintersäsongerna så har man haft problem att faktiskt stugor har gått sönder på grund av liksom kyla eller avsaknad av värme i de specifika stugorna. Där kanske strömmen har gått eller värmesystemet funkar inte som man tänkt och vi har helt enkelt ingen koll på temperaturen inomhus. De här renoveringskostnaderna har bara på två säsonger uppgått till närmare 150 000 kronor. Så här kan man se att med en relativt liten investering har vi kunnat undvika stora reparationer och skydda våra fastigheter. Vilket visar hur IoT-tekniken kan ge den här omedelbara nyttan. Men varför nöja sig där? Nu har vi fått med oss verksamheten på tåget. Det här är ett behov som kom från verksamheten. Man har inte behövt förändra sina processer. Man har inte behövt göra någonting annorlunda. Vi har helt enkelt fått en bättre övervakning av våra stugor och kan på så sätt bli mer kostnadseffektiva. Men Det finns också framtidsutsikter för den här. När vi kanske börjar prata om att få en högre höjd av innovation. Ja, men då kanske vi vill gå från, från enkel övervakning till mer smart automation. Att det sitter luftvärmepumpar och andra typer av värmesystem. Så vi kanske vill kunna börja styra mer på distans. Och framförallt per automatik kopplat till den temperatur som det finns i luften och som det finns inomhus. Då kanske vi börjar se de här stora nyttorna och de långsiktiga effekterna med att få en bättre energieffektivitet. Men nu har vi med oss verksamheten på resan. Det är de som kommer med idén. Och de orkar också driva det här stora behovet på ett annat sätt än vad man kanske gjorde tidigare. När man bara fokuserade på det, på det väldigt stora. Och Det är just det jag vill illustrera med detta case, att Hur vi kan börja med de här enkla IoT-lösningarna som temperatursensorer för att undvika frysskador. Och gradvis då egentligen expandera till mer avancerade system som smart automation. För på kort sikt ger det oss kostnadsbesparingar. Det ger en direkt nytta för verksamheten som upplever en en liksom en, som får liksom en positiv feedback av tekniken. Och som kanske också då vill i annan utsträckning vara med och bidra när vi också jobbar med mer långsiktig och kanske lite mer krävande typer av automation. Som, där man behöver kanske förändra sina processer lite mer. Eller att man behöver förändra hur man jobbar med vissa system eller tekniker. Det andra caset som jag bara vill nämna i samma sammanhang är egentligen ganska likt. Men istället för att stoppa sensorer inne i en stuga har vi satt dem under våra gräsplaner. Våra konstgräsplaner då specifikt. Och vad har vi för behov här egentligen av att veta temperaturen under en konstgräsplan? Ja, vi har ju så våra säsonger, och vi har fotbollssäsongerna, vi gå igång tidigt. Vilket betyder att man kanske behöver skotta av planen på våren eller hösten. Om det har kommit snöfall och vi exempelvis ha en träning på kvällen. Eller vi vill få liksom planen bara redo för den nya säsongen. Och Tidigare har vi egentligen inte vetat, är det någon tjäle i backen? Vilken temperatur har vi i backen? Är det mjukt eller hårt? Vilket har gjort att en, en enskild person har fått ta ett beslut. Att, ja, men nu tror jag att vi faktiskt kan gå på med en traktor för att skotta bort den stora snömängden som ligger på Norrvalla. Men egentligen med hjälp av ett relativt billigt inköp på ungefär 3000 kronor har vi försett både Norrvalla och Kåge konstgräsplan, som är en ny plan, med sensorer under som kontinuerligt mäter marktemperaturen, matchar den med lufttemperaturen för att se att, ja, men när har vi optimala förutsättningar för att kliva på med traktorn. För när vi kliver på med traktorn utan att vi har bra förutsättningar, då riskerar vi att vi kör sönder planen, och över tid skapar ojämnheter som gör att den inte kan räknas som en, en elitplan längre, vi får inte spela matcher på den. Då behöver vi rulla bort hela planen, platta ut underlaget och börja om på nytt och rulla tillbaka den. Vilket som ni kanske hör är väldigt kostnadsdrivande eh, och inte alls resurseffektiv hantering heller. Så med hjälp av de här sensorerna så har vi flyttat från ett personberoende, där någon själv måste ta beslutet, till att på fakta egentligen kunna ta beslutet att när ska vi köra på den här traktorn på planen, för att vi ska ha så bra förutsättningar som möjligt att inte köra sönder planen. Och här ser vi återigen en direkt nytta som har skapats åt verksamheten. Det här, liksom, det, här tycker man, det här var kul. Liksom. Det här var bra för oss. Nu, nu kan jag liksom känna en trygghet att ja, men jag litar på tekniken. Att jag kör på planen när det är ett bra läge. och Inte att någon behöver berätta för mig att ja, men nu borde du köra och så går det dåligt ändå. Men det som jag också prata mycket om är att just att då har vi definierat den direkta nyttan. Det är ett verksamhet som kommer med ett behov. Vi har ett problem, vi måste lösa det. Man har inte förändrat sina processer. Man har inte förändrat hur man arbetar. Man har inte köpt in massa dyra system för att lösa problemet. Som man sen också ändå behöver liksom implementera i sin vardag och kanske förändra sig utefter. Utan det är helt enkelt sensorer som övervakar och ger oss information i realtid. Som säger att så här ser läget ut. Och sen kan vi på det då ta beslut och säga att ja, men nu, nu baserat på det vi vet, så tycker vi den är bra en bra tid att köra på. Men det som är kanske är en stora grejen med det här också är att de, vissa av de här planerna väms upp med fjärrvärme. Eh, och där behöver vi ibland köra fjärrvärme för att vi kanske har en träning sent på säsongen eller tidigt på säsongen för att planen ska vara liksom torr och redo för, eller ett matchspel eller någonting som kommer. Eh, och När man kör fjärrvärme på någonting som egentligen inte har någon specifik isolering, så kan man ju förstå att i vissa fall så kan det kosta ganska mycket att göra det här. Eh, och Tidigare har vi egentligen inte haft någon process för att men när ska vi slå av och på fjärrvärmen? Utan det har varit också ett manuellt beslut att säga att nu startar vi fjärrvärmen för nu har vi en träning ikväll och det kommer snö under dagen. Men med hjälp av de här sensorerna på lång sikt så har vi börjat hitta flera möjligheter. Men fjärrvärmen är ganska smart, sensorerna är ganska smarta. Borde inte de här två kunna samarbeta tillsammans? och liksom kan initiera ett mer långsiktigt projekt också där vi kan nå de här stora målen. Där vi kan skapa mer energieffektivitet, bättre beslutsfattande och egentligen fortfarande utan att vi har förändrat de stora delar av vår process. Och kort lite grann, ett tredje case som vi har jobbat med. För att I det här fallet så har vi utnyttjat den här förmågan som jag pratade om att liksom bryta våra silos, att arbeta över vägs eller liksom utanför kommunens gränser att få arbeta med flera aktörer har vi arbetat tillsammans med både Skellefteå Kraft och Luleå universitet att ta fram en ny spännande lösning. Eh, vi har installerat GPS-sensorer på våra fordon initialt bara för att kunna följa deras rörelser. Men var har vi en skopa och var har vi en släp? Är den i Boliden eller är den i Ursviken? Det är en ganska stor skillnad när liksom verksamheten ska åka ut och hämta den att någon har sagt att jag, jag tror jag ställer släpen i i Boliden och sedan har någon hunnit köra en till istället. så tappar man väldigt mycket tid på att åka till Boliden för att inse att där finns det inget släp utan vi behöver åka till Ursviken istället för där var den var senast. Men det som vi har kunnat se på lång sikt med det här istället också är att vi har väldigt mycket saker som vi gör där vi behöver veta att vi har varit på plats. Vi klipper gräsplaner i föreningarna. Vi spolar isar både för skolan och för er privatpersoner när ni kanske vill ut och åka skridskor. Och den typen av saker som är väldigt rutin, väldigt återkommande, där vi kräver en manuell hantering idag. Till Exempelvis, jag som person har åkt ut och klippt en gräsplan i Ursviken. Då skriver jag ner det i en liten logbok och säga jag har varit här i ungefär en timme. Eh, kör hem med det. Lämnar då i bästa fall till min arbetsledare eller chef som sen behöver digitalisera det här då för att kanske skapa eventuella fakturunderlag som ska gå ut. Men tillsammans med LTU så har vi börjat förstå att ja, men vi borde ju kunna veta när våran, om vi har en sensor och en, en position på ett fordon så borde vi kunna veta när den har varit inom ett specifikt område. Så med ganska små tillämpningar där vi bland annat använder Google Maps som de flesta av oss känner till kan vi ringa in lite geografiskt ett digitalt staket och säga att ja, men när ett fordon har rört sig inom den här positionen då kan vi anta att den också har utfört sitt arbete. Så Geofencing innebär egentligen att man skapar ett virtuellt staket runt ett specifikt geografiskt område. Till exempel en gräsplan, en park eller en gata. Och När de här fordonen med GPS-sensor rör sig in eller ut i detta område då triggas det en händelse. Då går det ut ett exempelvis en, en tillslagning som säger att ja, men nu har den här traktorn varit här. Och då kan vi veta att ja, den här traktorn kör ju där för att spola isen eller för att ploga gatan eller andra typer av tillämpningsområden. Den här bilen har vi kört hit för att kanske stötta någon i sitt yrke. Eller något sånt där. Så den tekniska lösningen är även här och den liksom implementationsprocessen för verksamheten har varit att de har en idé. De vill liksom se en förändring, att vi gör väldigt mycket manuellt arbete med att hela tiden skriva ner de här böckerna. Vi glömmer, vi vet inte var vi har varit. Det är svårt att synka det liksom för att kunna planera och effektivisera. Så här får man en direkt nytta, som säger att ja, men det här gränsklippan, den har varit i Ursviken. Den har varit där i 45 minuter. Det är det underlaget som ska skapas, istället för att skriva det i sin bok. Men på lång sikt så ser vi även här som är andra att vi gör direkta implementationer, kanske lite mer avancerade än tidigare jag har, har nämnt, men som skapar en direkt nytta för verksamheten, där de själva är med och tänker och medskapar och liksom har, har resonerat till fram till att den här typen av teknik faktiskt gör skillnad för oss. Men på lång sikt kan vi se att vi kanske får en bättre liksom, schemaplanering. Vi vet att Sjungande Dalens skola de har en eh, gympalektion på isplanen 9.30. Vi vet att den planen tar i runda 30 minuter för att då har vi data på att skotta, ja, då behöver någon vara där kanske kvart i nio och göra jobbet. Och sen kan vi också få en datapunkt som säger att ja, men det är gjort. Det är ingen som behöver vara orolig för att Trångandalen inte får en skottad skridskobana till sin lektion idag. Så Det här också caset visar hur vi med GPS-sensorer och geofencing kan automatisera och effektivisera arbetsprocesser egentligen utan att ställa om verksamheten. Det är något som pågår på sidan av och ger dem bättre underlag att genomföra sitt jobb. i sin vardag och framförallt avlasta dem i de manuella rutinerna som de genomför. Så det här tycker jag är ett jättebra exempel på just hur IoT-tekniken, att vi tar in mer teknik kombinerat med samarbete mellan verksamheten och akademin i det här fallet kan skapa ett betydande värde både idag och i framtiden. Så Sammanfattningen. Vad är det vi fokuserar på? Den här metodiken som jag pratat om. är att använda den här tjänsten som finns inom kommunen. För att kunna börja testa småskaligt. Vi börjar fokusera på de här små förbättringarna. och sen jobbar vi med de stora förändringarna. När vi har verksamheten med oss på tåget. Och då får vi just använda den här tekniken. För att skapa den här kulturen. Som uppmanar till idéer och innovation. För det är hela tiden i de här casen som jag nämnt. Och i våra arbetssätt. Så är det verksamheten som sätter taktpinnen. Och som kommer med behoven. Ibland kan det vara jag i min roll som har sett någonting. och Ibland är det den som är längst ut. I liksom och utgör, eller liksom, ja, men gör arbetsuppgiften som sätt att det här känns inte som ett värdeskapande arbete. Jag borde kunna lägga min tid på någonting annat. Jag borde kunna få tekniskt stöd. Att slippa logga, finnas där, vara där, se någonting, höra någonting, känna någonting. Och det är där vi just hittar den här IOT som drivkraften för verksamhetsutveckling. Som vi så ofta är inne på och pratar om. För när vi just vill ha den här kulturen som uppmuntrar till idéer och innovation. Det som binder samman dessa tre case är ju just arbetssättet och den kulturen vi jobbat fram. För Genom att skapa förmågan inom koncernen att arbeta med IoT har vi gett med våra medarbetare verktygen och stödet att komma med egna idéer och våga testa den här nya tekniken. Den idéprocess vi jobbar med är inkluderande och bygger på att från varje steg från idé till genomförande präglas av just det här samarbetet mellan verksamheten och tekniken. Vi har jobbat med snabba tester och iterativa processer. Att vi börjar med kanske en eller två sensorer för att få en känsla av, är det här någonting som är rätt? eller bra värdet, tillsammans med tjänsten som stödjer just det här arbetssättet? Vi fokuserar på den här praktiska nyttan på kort sikt. För att vi vill få den här direkta effekten hos verksamheten. Så att man känner att amen, vi får positiv feedback från tekniken. Det här blir bra. Det här vill vi fortsätta jobba mer av. Det här blir vi nyfikna på. Och det är då vi börjar få fram de här långsiktiga innovationerna. Och skapa den här mer hållbara och effektiva digitaliseringen som vi pratar om. Så därför skulle vi verkligen vilja lyfta fram just att IoT för oss kan vara en drivkraft för att stötta oss i verksamhetsutveckling och få till de här mjuka processerna kopplat till den hårda tekniken. Så innan jag ska avsluta den här föreläsningen så vill jag att ni ska ta med tre konkreta tips. Egentligen. Och vad är ni, vad är jag vill att ni ska ta med? Ja, men våga använda den här exempelvis i vårt fall den här centrala IoT-tjänsten eller andra tjänster som finns inom verksamhetsutvecklingsområdet. Att utnyttja de här resurserna och kunskapen det kostar ingenting. Att köra en kreativ workshop, kanske där verksamheten, får sätta tonen och idéerna. De är superduktiga på att liksom locka fram just den här typen av behov och lösningar från just din eller min verksamhet. Och I takt med det också, våga satsa på de här kortsiktiga nyttorna. Det som vi kanske ibland lite slarvigt benämner som de här lågt hängande frukterna. Kanske ibland blir lite nästan fult att satsa på. Vi vill jobba med liksom det långsiktiga, det stora, där vi gör den stora skillnaden. Men att våga satsa på de här lågt hängande frukterna. Det skapar ett driv och intresse i verksamheten. Innan man går på med de här avancerade lösningarna och tekniken. Där vi kanske pratar AI, automation och den typen av, av lösningar. När vi identifierar de här direkta nyttorna och tydliggör dessa. Då kan vi följa upp någonting också tillsammans med verksamheten som ser att ja, men det här blir successivt bättre. och Det skapar också en helt annan ork och liksom en psykologiskt viktig poäng att vi vågar också fira dem och lyfta fram de här som alltså framgångsrika implementationer även om de kan i sammanhanget vara ganska små. Och Det jag framförallt vill att ni ska ta med er från det här är att våga testa på IoT. För många verksamheter kanske är lite trötta på att det blir fler tekniska hjälpmedel i form av appar eller administrativa verktyg som skapar eh, vad liksom, man kan ibland uppleva som mindre värdeskapande uppgifter att man inte får tiden eh, frigjort till det man faktiskt vill göra. Våga använda just den här IoT som en språngbräda för att få igång nyfikenheten och förändringsbenägenheten i just era verksamheter. Och tusen tack för att ni har lyssnat på mig eh, och att ni har tagit er tiden. Eh, jag hoppas att det har varit väldigt givande föreläsning och att ni kan ta med er kanske någonting av de här tre tipsen som jag ville i alla fall. Jag heter som sagt Rickard Lindholm, jobbar på Kultur och fritidsförvaltningen. Är det någonting ni vill komma i kontakt med så tveka inte att kontakta mig eller mina kollegor på IT som jobbar mer med IoT och tjänsten. Tack! Stort tack för ett mycket inspirerande föredrag. Nu har du som har tittat fått lära dig hur du kan använda tekniken för att utveckla din verksamhet. Men jag hoppas också att du även tar del av fler föreläsningar och panelsamtal under den här lärande veckan.